om vi börjar med att du bara presenterar dig. Ja, jag heter Jakob Palme och jag är professor i data- och systemvetenskap vid Stockholms universitet. Och när kom du första gången i kontakt med någonting som du skulle kalla för internet? 1982 eller 83 tror jag det var. Då utvecklade jag en koppling till ARPANET som det hette på den tiden. Ordet internet kom senare. Så att vi i Sverige via ett system som heter COM-systemet som jag har varit med och utvecklat kunde skicka brev till och från internet. Och det var det allra första. Jag tror att det var en av de allra första kopplingarna från Sverige överhuvudtaget till ARPANET. Möjligen kanske Björn Eriksson som utvecklade koppling till Unix. Han kanske, jag vet inte, han gjorde det ungefär samtidigt. Jag vet inte vem av oss som var först, men en av oss två var de som gjorde de allra första kopplingarna till internet i Sverige. Berätta om när ni byggde COM-systemet. COM-systemet, det var alltså ett forumsystem som kallas på den tiden. Det var ett system där man kunde, nu är det kallat för socialt internet, ofta samma sak, där man kan gå in och diskutera med varandra över olika ämnen. Det finns olika arier för olika ämnen och så kan man gå in och diskutera det vad man vill. Och det är ju en självklart naturlig del av internet idag, men på den tiden var det väldigt nytt. När vi gjorde det var 1977 som vi började utveckla det här. 78 var väl första versionen klar, tror jag. Och det har varit en hel del kontroversiellt kring det här systemet. Vi sökte tillstånd hos Datainspektionen för att få ha ett personregister, nämligen registret över användarna i det här systemet, som de skulle ha för att lägga in deras namn och lösenord för att skulle kunna göra. Och Datainspektionen sa nej, vi fick inte ha det här systemet. Så vi var tvungna att stänga av systemet. Sen så gjorde vi en kompromisslösning för att göra Datainspektionen glad. Vi sa att vi ska inte i det här systemet ha några diskussioner om religion och hälsa och några andra ämnen, tror jag, för det står i datalagen som Datainspektionen bevakar att man ska vara särskilt försiktig med att ge tillstånd för register som har att göra med religion och hälsa. Men då sa vi att vi skulle inte diskutera det. Och då skrev vi ett nyhetsbrev till Datainspektionen och då fick vi tillstånd i slut. Sen så satte vi igång med det hela och det blev genast diskussioner om religion och sånt och vi stoppade inte det, utan det hade vi ändå, men formellt så hade vi inte tillstånd till diskussioner om religion och därför fick vi bedriva systemet. Hur började det? Var kom idén ifrån? Idén kom från ett amerikanskt system som heter Forum Planet, som hade liknande funktioner men som hade massa begränsningar. Man kunde inte ha mer än 255 inlägg i ett möte. Sen så spårade det och fungerade väldigt konstigt och inte gick att använda längre. Men det var inte särskilt bra i vår system, för vi hade ofantligt mycket på den tiden, ofantligt mycket användare. Vi hade 200-300 regelbundna användare som kopplades sig till vår system. Vi gjorde ju huvudsakligen systemet för FOBA och för universitetens del. Men så tog jag kontakt med sådana här hobbydatorföreningar som fanns många på den tiden om att deras medlemmar skulle kunna använda systemet för en väldigt låg taxa efter klockan 20 på kvällen. För då använde inte de som systemet var första hand till för universiteten och FOBA heter inte FOBA längre, tror jag det heter FOBI numera. De använder inte så mycket på kvällen efter 20, så då kunde vi tillhandahålla den här möjligheten. Och det blir ju väldigt populärt bland hobbydatoranvändare och sådana att diskutera om sina hobbydatorer, hur man använder dem och så. Hur funkade COM-systemet? Skiljer sig från internet idag i... Vi börjar med. Ja. Hur funkade COM-systemet?
Det fungerade som ett forumsystem, alltså man har ett antal olika diskussioner över ett stort antal olika ämnen. Vi hade väl flera hundra olika ämnen, tror jag, men alla var väl inte så populära. Men många av dem var väldigt aktiva. Kristna erfarenhetsutbyte, tror jag, hade ett möte som exempel på något som handlar om religion, det som vi egentligen fick ha. Men det mesta väl handlar om datorer och olika typer av IBM, PC, erfarenhetsutbyte, den typen av diskussioner var väl det allra mest populära. Och i varje sån här diskussion så kunde alla som var anslutna kunde gå in och skriva sina inlägg och andra kunde läsa vad andra hade skrivit. Det var en samling av inlägg i ett ämne som kom in. Det var huvudfunktionen i det hela. Sen när man jämför med internet idag så var en väsentlig skillnad var att för det första var gränssnittet radvis. Det gjorde man med datorprogram på den tiden. Man skrev en rad text och kom en rad text tillbaka från systemet. Och alltihopa, hela skärmen var bara en serie rader man skrev fram och tillbaka. Och det är sådana här skärmorienterade gränssnitt som man har idag med bilder och ikoner och allt sånt där. Det fanns inte på den tiden. Det var i alla fall inte som någon större användning. Det fanns väl något experimentsystem på en del ställen i USA, men i Sverige hade vi inte sånt. Så det var en första skillnad mot hur liknande system fungerar i internet idag. Och den andra skillnaden var att folk kopplade sig inte genom en koppling till bredband som man idag har ofta när man ska koppla sig till internet. Utan man kopplade sig via vanliga telefonlinjer. Det fanns en box som man kunde koppla sig till en telefonlinje som man kunde prata med en dator via telefonlinjen. Man ringde ett vanligt telefonsamtal och så istället för att man skickade ord över telefonlinjen så skickade man då texten som man skickade fram och tillbaka mellan datorn. Så det var den teknik man måste ringa ett telefonsamtal och ha telefonsamtalet igång från den telefonen så länge som man använder det här systemet. Och det var då den teknik man använde, va? Det skiljer sig mycket från internet idag. Och det här systemet vi hade, det var ju inte internet i början. Men vi gjorde en koppling av systemet till ARPANET i USA. Och det använde vi oss då av Televerket, som numera heter Telia, den tiden hette de Televerket, med deras. De tillhandahöll datornät. Och det fick vi betala pengar för. Våra användare var tvungna att betala en del för att vara med under de här diskussionerna eftersom vi var tvungna att betala till Televerket för det här. Så det var ju en del som klagade över. Man ville ju alltid att allt ska vara gratis och sådär. Men så var det på den tiden. Tekniken, vi kunde inte göra det på en sätt. Det blev bättre några år senare, för då fick vi av IBM fick vi som en gåva en koppling till ett nät som heter Örn, som var ett av de tidigaste svenska kopplingarna till internet. Innan det vanliga internet kom så kunde man alltså nå internet via det här nätet som heter Örn. Så det var ett nät speciellt för konstruerat just för IBM-datorer, och IBM ville sprida kunskapen om det, tyckte de. Så de skänkte till en massa olika länder, skänkte de en dator för att koppla sig till det här Örn-nätet för att få igång det i Europa. Så då behövde vi inte ta betalt längre, för det fick vi gratis som en present av IBM. Men i början måste vi ta betalt för det hela. Och vi hade ju, jag ska berätta mer om kontroverser kring systemet, så jag minns nu vad det handlade om. Det gjordes ett tv-program om det här systemet av några väldigt, väldigt fientligt system, program som liksom skulle göra skandal över det hela. Och de citerade då en del saker som en av våra användare hade skrivit som inte var så roliga saker. Han var väldigt aggressiv och hade en del underliga åsikter om saker och ting och påstod att Maj Wechselmann var en sovjetisk spion, skrev han bland annat. Och det var väl hon som orsakade att det blev ett tv-program om det hela sen. Och sen hade en del ungdomar, de hade skrivit en del plumpa skämt i ett system
i ett möte som heter Roliga historier. Och jag inser nu att jag borde ha raderat allt det där så fort det hände. Och då hade det antagligen inte blivit någonting av. Men det gjorde jag inte. Jag tänkte att vi får se vad som händer och vad folk tycker om det här. Och insåg inte att det skulle kunna användas för att skandalisera vårt system. Det här tv-programmet ledde till att vi, vad som hände, vi blev på något sätt förbjudna att använda systemet en tid, men det, vi kom igång igen och vi insåg att vi måste förbjuda sådana där saker i systemet och att man måste kontrollera vad som skrivs. Man kan inte bara låta vem som helst skriva vad som helst, utan saker som är olagliga måste man radera om de dyker upp i sådana system. Och det inser jag nu, men det insåg jag inte på den tiden. Men när började ni få problem med användare? Hur länge var stämningen god? Ja, stämningen var hela tiden god bland användarna. De var ju oerhört förtjusta i det här systemet och tyckte det var underbart. Och en kille skrev någonting om att jag sparat 100 000 kronor på ett tips jag fick i ett möte i KOM som exempel på hur användarna tyckte om det hela. Och de som var mot oss i det tv-programmet, det var inga användare av systemet. Ja, de skaffade ett konto för att spela in för tv-programmets skull, men ingenting annat. Utan det var tv-journalister som ville göra ett. Skandaliserat. Nu ringer det på dörren. Ja, men hade ni något problem med osämja i de olika grupperna? Ja, det är klart att det var ju diskussioner där folk hade olika åsikter. Vad är meningen med diskussionssystemet? Att folk ska ha olika åsikter och tycka olika. Men så länge man gjorde det på ett lagligt sätt var ingen invändning. Men Eskil Block, när han påstod att man växer, man var en sovjetisk spion, det var ju förtal, det är olagligt. Och de här plumpa historierna de hade skrivit, det var i alla fall ganska obehagliga historier som citerade det där tv-programmet. Och det var väl antagligen några ungdomar, tror jag, som lekte med systemet och inte riktigt tänkte på vad som är lämpligt. Jag borde ha raderat det där med en gång naturligtvis, det borde jag ha gjort, inser jag nu. Men det insåg jag inte då. Men användningen var ju väldigt stor. Vi hade ju hundratals. Idag är det ju hundratal ingenting när det gäller internet. Men på den tiden var det väldigt mycket. Det var ingen annan som hade nått någonting liknande i Sverige som vi hade. Vi hade alltså hundratals personer. De som använde det var ju mest forskare vid universiteten och datorintresserade människor, och det mesta de diskuterade om behandlade om datorer och deras användning och olika idéer om man ska kunna använda datorer med den teknik man hade på den tiden. Vår programvara, universitetet, skaffade sig sedan en egen kopia av det här programmet som de installerade på sin egen dator, och även Tekniska högskolan skaffade en egen kopia av vårt program som de installerade på en egen dator för sina användares skull. Men vad fanns det för olika grupper? Vad var det för ämnen som diskuterades? Typiska titlar på möten var som handlade om IBM PC, erfarenhetsutbyte eller datorer för inlärande. Eller det var många populära ämnen som inte hade med datorer också, som det fanns ämnen över. De mest generella av alla var då fritt fram. De hade ett möte som hette fritt fram där alla fick säga precis vad de ville och som inte passade in i något av de andra ämnena. Och vad pratade folk om där? Det var väl skvaller om det mesta, sånt som politiken, delar så aktuella politiska ämnen i svensk debatt och så vidare. Förekom ju att folk diskuterade sånt. Vilka var det som var med i början och byggde upp KOM-systemet? Den som programmerade systemet huvudsakligen, det var en kille som heter Torgny Torerus, som är en mycket intressant personlighet. Han hade långt innan det här hade han utvecklat något system där alla skulle kunna kommunicera med alla om de ville, om vad de ville, genom att han skulle ge en slags tidning som de kunde, som han delade ut gratis, och alla skulle kunna få skriva vad de ville i den här tidningen. Och det
var hans idé, det var långt före Rasmus Gulls tid då, om att man skulle ge en fri möjlighet för alla att kommunicera alla med alla om vad de vill. Och sen fick han då den tekniska möjligheten att realisera detta med hjälp av en dator några år senare. Det här gjorde han alltså i början på 70-talet när han gjorde det här så byggde på papper bara. Och sen 77 kom han till oss och började jobba med att utveckla det här systemet. Och sen programmerade jag och lite av det hela. Jag gjorde uppkopplingen till ARPANET var jag som gjorde. Men Torgny var den som gjorde huvudsakliga delen av systemet. När du säger kom till oss, var det du arbetade då? Det var FOA, jag var anställd vid FOA. Och att jag huvudsakligt fick FOA att satsa pengar på det här, det berodde på att regeringen höll på väldigt mycket med utlokalisering då. Att olika myndigheter skulle flytta sig ut från Stockholm till olika städer utanför Stockholm. Det var väldigt populärt politiskt gjort. Och med FOA gick de mera radikalt än med någon annan. Och så olika delar av FOA skulle flytta till olika ställen. Så en del skulle flytta till Umeå och en annan del skulle flytta till Linköping och så vidare. Och det genomfördes också. Och då skrev jag till cheferna på FOA och sa att med hjälp av den här typen av teknik så kommer man att underlätta för FOAs anställda att fortsätta kommunicera med varandra fast en del ska flyttas till Umeå och en del till Linköping och så. Och det gjorde att jag fick cheferna på FOA att betala för det här. Så att vi kunde utveckla det här systemet. Hade du tänkt att det var främst därför eller ville du testa hur det skulle gå? Jag tänkte nog att det skulle användas mycket för kommunikation också inom FOA mellan olika avdelningar och över gränserna, men det blev ju inte den stora användningen. Stora användningen blev universitetsfolk och sen de här hobbydatoranvändarna. Det var de som skaffade sig konton i det här. Vad hade folk för användarnamn? Vanliga, sitt vanliga namn för det mesta tror jag, om jag minns rätt. Vad gjorde du för lärdomar där under tiden med KOM-systemet som du skulle vilja dela med dig? Ja, det viktigaste som jag lärde mig det var att man måste läsa allt som folk skriver och skriver de saker som är olagliga eller olämpliga så ska man radera det. Och det vet jag inte om man gör så i internet idag, men då var det viktigt för att då, det är ingen som idag gör något program och säger med internet och så förskräckligt därför att folk skriver blömbarskämt i internet. Förekommer alldeles säkert i internet idag med, men ingen tycker att det är någonting som man, alla vet ju vad internet är och alla förstår ju att man kan inte göra ett tv-program som ger ett intryck av att det är någon dominerande del av internets funktion idag, utan det finns ju allt som tänkas kan finns ju på internet idag, inklusive saker som är olagliga säkert. Men du hade erfarenhet av internets allra första troll kanske? Ja, det var, man hade en annan syn på det hela. Va? Det var framförallt var det så att folk visste ju inte vad det var. Den här typen av system. Vi hade det och vi visste vad det var. Va? Men folk i allmänhet visste inte vad det var och därför kunde de gå på det här till att tro att det var sånt som vi huvudsakligen ägnat oss åt, att påstå att folk var spioner och att och blömma skämt och sånt. Och det var inte vad vi huvudsakligen använde. Det var bara en liten del av användningen. Kommer du ihåg vad det här programmet hette? TV-programmet? Nej, jag minns inte vad det heter. Men jag har en inspelning av det tror jag någonstans. Så man kan... Så vi går väl och spela upp det om man vill lyssna på det. På sån här gammalt band som jag hade förr i tiden man spelade in TV-program på. Vad var det för tidiga reaktioner och respons på KOM-systemet när ni började? Våra användare var oerhört förtjusta. Jag tyckte det var fantastiskt det här. Och vi hade väldigt många positiva användare av det hela. Sen var det en del som gick in och prövade. Vi var med några dagar och sen samlade det här. Det var inte så roligt och så slutade de använda. Om de inte tyckte det var roligt, de som använde det var de som tyckte det var bra, annars skulle de inte använt dem, men de tyckte det var bra och roligt att använda det här. Så att den användaren var det ju mycket populärt. Vad var det för respons utifrån då? De som inte visste någonting om det här systemet, de kunde ju få diverse underliga åsikter om det hela beroende på någon som har valt ut det allra värsta vi har gjort och publicerat det på så här går det till och så vidare. Och det
Det ska man inte kunna göra idag i internet. Ingen kan göra ett urval av all det dummaste som finns på internet och säga att se vad förskräckligt internet är och sådär. Men alla vet ju att det inte är sant. Alla vet ju att det är mycket, mycket, mycket mer bra saker än dåliga saker i internet. Men det visste folk inte på den sidan. Därför kunde man göra det här tv-programmet. Det gjordes också en del artiklar i tidningarna efter det här tv-programmet som byggde på samma tankegångar. Det skrevs ledare i tidningar om hur förskräckligt det var med sådana här saker och så. Skrivna då av ledarskribenter som inte heller hade prövat systemet och inte visste någonting om hur det verkligen fungerade. När du skulle försöka förklara KOM-systemet för folk då, hur förklarade du det? Jag sa att man kan diskutera med varandra och skriva inlägg om olika personer i diskussionsgrupper över en massa olika ämnen. Och kan välja själv att vara med i de möten som hade ämnen som man var intresserad av. Vilka möten var du mest intresserad av? Jag var intresserad av internet väldigt mycket och dess möjligheter. Det som fanns, ARPANET kallades det på den tiden i början, jag höll på det stämmet. Jag hade en känsla av att det här var någonting viktigt för framtiden, men ingen visste ju hur det skulle bli. Och många trodde på den tiden att det skulle bli Televerken som skulle vara de som drev sådana här system med sin teknik. Och Televerken utvecklade för dyra pengar en standard som heter X.400, som var den standard man skulle använda för att skicka brev till varandra via datornät. Och det trodde jag alla att UX400 skulle bli den dominerande användningen. Och det blev ju inte alls, utan det blev ju internettekniker. Och om man ser på själva det tekniska så kan man säga att vad som utmärkte internet på den tiden, det var att standarderna, alltså de specifikationer till vad man ska göra för att koppla sig till internet och använda internet, de var relativt korta och enkla och lättfattliga. Och det berodde väl på att mycket av det som utvecklades på internet gjordes av amatörer. Det gjordes inte av experter för dyra pengar och så vidare i någon större utsträckning. Det var ju folk på internet utvecklades på den tiden huvudsakligen folk som jobbade på universitet i USA. Och då hade man den här enkla varianten. Nu är det inte så länge, utan nu är det så att även de standarder som gäller för internet är ibland ganska komplicerade. Men om man jämför med de standarder som Televerken utvecklade den här X.400 så var det ännu ett steg längre i fråga om avancerad komplexitet. Och det tror jag är väl orsaken till att de inte har lyckats. Så att internet har lyckats är att internet är så enkel, tekniken för internet är så enkel så att det är så lätt att utveckla nya program. Om du vill skriva ett eget e-postprogram för ett speciellt ändamål, du kanske vill skriva ett program där ditt program rapporterar om problem med programmet genom att skicka ett brev till dig. Det är en typisk användning man kanske vill göra. Så kan du väldigt lätt utveckla en sån koppling till internets e-postsystem. För det tar bara ett par dagar att göra det för att standarderna är så enkla. Och det är en väldig skillnad som är väl orsaken till att det var Televerken som misslyckades. Det var internet som slog igenom, alltså amerikanska universitetens system som istället för det som slog igenom över hela världen så småningom. Om man tar tekniken då, hur fungerade KOM-systemet rent tekniskt? Tekniskt så hade man antingen så kallad terminal. Det fungerade ungefär som en dator, men kunde bara skriva text och få text tillbaka och ingenting annat. Och det var en typ av utrustning som man använde väldigt mycket och de kopplade man då till en större dator. Det var så dyrt med datorer så för att spara kostnaden så hade man på den tiden väldigt mycket så kallad timesharing. Med timesharing menas att en och samma dator på en gång kan användas av många olika användare. Och det gjorde man på den tiden. Och den där datorn som vi använde för gjorde KOM-systemet, den bestod ju av en serie. Hej! Hej! Jag håller på att bli... Vi får börja om det. Man använder en terminal. Just det, en terminal som är kopplad till en dator. Och datorn använder teknik för timesharing. Vänta, det låter fortfarande. Så vi väntar någon minut bara. Så att de... David?
Kan ni gå in? Nu gick de visst någon annanstans. Okej, vi börjar. Hur funkade det rent tekniskt med komsystemet? Tekniskt var att man använde antingen en så kallad terminal som var en apparat som man bara kunde skicka text vanligen på den tiden till och från en dator. Och terminaler var väldigt vanliga på den tiden därför att datorer var så dyrbara för den tiden. Så att man hade inte råd att om någon skulle ha en egen dator som man bara skulle använda för sin egen del så skulle den datorn kosta flera hundratusen kronor. Och det var inte särskilt många som hade råd med det utan man hade då en teknik som gjorde att många kunde använda en dator på en gång. Den tekniken kallas för timesharing. Och då kopplar man sig från de här terminalerna som man kommunicerade med datorerna så kunde många kopplas till en dator. Och den dator som vi körde komsystemet på, det var en dator som hette Odin på den tiden. Och det var en, den datorn, den var alltså ett stort antal fem eller tio stora jättelika plåtskåp som stod i en speciell datorhall som man hade på den tiden. Och den hade en räknekapacitet som var kanske en tusendel av en vanlig persondator som folk har hemma har idag. Det var en oerhörd skillnad i kapacitet och då var man ju tvungen att anpassa tekniken till det, att göra det väldigt enkelt så att man inte belastade datorn, att ta mycket, mycket grafik och sånt som man idag har väldigt mycket på i datorer. Det blev var för dyrbart för att göra med den typen av datorer, att den för väldigt speciella ändamål där man kunde anses ha råd att betala vad det kostade, men de allra flesta hade den här enkla tekniken vi hade med de här terminalerna. Sen så kom det ju... Vänta, nu kommer de in igen. David, kan ni gå in i elefantrummet och stänga dörrarna där? För de håller på att spela in, förstår du? De håller på att spela in, förstår du? Ja, nu. Hur långt hade vi kommit? Att man... I timeshare så... De var så stora, de här datorerna, att man kostade så mycket pengar. Den här datorn som jag använde, den hade ju kostat 7 miljoner kronor ungefär att köpa den här datorn. Och den kunde alltså användas via den här timesharing-tekniken av väldigt många användare på en gång. I vårt komsystem så hade vi då en begränsning att man kunde inte vara mer än 20 användare på en gång. Det låter kanske lite 20, va? Men vi hade flera hundra användare för alla var ju inte inkopplade samtidigt. Så att vi kunde ha 20 samtidigt inkopplade, men en vanlig användare av det här var inkopplat kanske en halvtimme om dagen. Och liksom det var en typisk tid som folk var inkopplade i systemet. Och då kunde man ha mycket fler användare. Och sen i början på 80-talet kom då att man kunde ha persondatorer. Och de hade då en väldigt enkel teknik jämfört med dagens persondatorer. Och även där var det väldigt mycket radorienterat. Man skrev rader fram och tillbaka till varandra. Sen utvecklade vi så småningom ett mer skärmorienterat gränssnitt för det här komsystemet. Men det var långt senare och även det var mycket enklare än vad man har idag. Hur aktiva var användarna? Hur mycket skrev de på den här halvtimmen? Jag minns inte exakt hur mycket det var, va? Men totalt så hade vi kanske 100 000 inlägg i om året så där i systemet. Så det var väldigt mycket som folk skrev i systemet. Mm. Vad tänkte du när ni kopplade upp komsystemet mot ARPANET? Ja... Jag tänkte ju framförallt att i ARPANET hade man ju också ändå en massa diskussioner. Det som idag görs med hjälp av den här forumsystemet, eller idag är det för det mesta använder man ju Facebook för att ha den här typen av diskussioner idag. Men det fanns ju inte på den tiden. Utan den teknik man använde då, det var så kallat för mailinglistor. Och den tekniken fungerade så att man använde vanlig e-poststandard. Men man skickade e-posten till en speciell dator. Eller en funktion i en dator som kunde göra andra saker samtidigt naturligtvis. Och det den gjorde det var att den hade en lista över alla som var med i den här mailinglistan. Och sen så skickade man hade man då en antal mailinglistor ur olika ämnen, till exempel IBM, PC, affärsutbyte och så, den typen av ämnen. Och då skickade man ett brev via vanlig e-post till den här mailinglistan. Och mailinglistan kopierade då det här brevet och skickade ut det till alla
som var medlemmar i den mailinglistan. Så kunde man ha diskussioner, och det här tycker jag kan berätta nu om med mailinglistan. Det finns ju fortfarande internet, och det är ju fortfarande många diskussioner inne som var baserat på den här mailinglistetekniken. Men det var den enda tekniken man kunde ha för gruppdiskussioner i internet. Det var så här så kallade mailinglistor. Det var det som vi framförallt ville koppla oss till, att möten i vårt kompsystem. Vi delade upp kompsystemet i två delar. En svenskspråkig och en engelskspråkig del. Och det var den engelskspråkiga delen som vi kopplade till ARPANET då. Och där hade vi möten motsvarande mailinglistor. Så när folk var med i en mailinglista i ARPANET så fanns ett motsvarande möte i vårt kompsystem. Och folk kunde skriva inlägg i det mötet och det skickades då till den här, ut den här mailinglistan. Så att alla som var med i mailinglistan kunde få vad folk skrev i mötet. Det kom så vårt kompsystem kopplas ihop med de här mailinglistorna. Det var den tekniken som användes. Och det var det, all diskussioner som fanns i ARPANET på den tiden var i form av mailinglistor. Det var den teknik man hade för gruppdiskussioner. Vad tyckte ARPANET-användarna om kom-systemet? De förstod nog inte mycket vad det var. Det bara dök upp några nya användare som skickade brev till de här mailinglistorna. Men att de här nya användarna satt i Sverige och var hobbydatoranvändare som använde systemet som kom-systemet, tror jag inte ARPANETs användare förstod. Det bara såg det, för dem såg det ut ungefär som vanliga brev som man skrev till de här mailinglistorna. Vad fick du för reaktioner då från andra datormänniskor i andra länder som fick se kom-systemet? Ja, jag tror att den här programvaran vi gjorde, den var väldigt populär och vi skickade ut kopior av den för en låg kostnad till ett hundratal olika personer. Jag vet inte om alla de vi skickade kopior av så verkligen installerade, men det var säkert en stor andel av dem som installerade systemet på en egen dator. Den här datorn vi använde, DEX System 10 heter det. Det var den mest använda timesharing-datorn i världen. Den var väldigt bra gjord just för timesharing. Just för det här att många ska kunna koppla sig samtidigt till samma dator. Och att man därmed kan sänka kostnaden så att en dyrbar dator kan bli låg kostnad för var och en. Det var den tekniken. Och vi var ju en av de första som det här gamla systemet som vi hade innan vi hade kom-systemet, det var ju så hopplöst som jag sa att när de kom upp till 255 inlägg i ett möte så sparade det ur. Och det var ju inte så tillfredsställande. Och det gjordes också för DEX-system 10, det här forum-planning-systemet. Det systemet gjordes, tror jag, i början på 70-talet. Så de allra första system för den här typen av användning, det gjordes i början på 70-talet. Och då är de vi lärde oss av och fick idén till det hela när vi gjorde vårt system. Kunde du ha föreställt dig då ett internet som det ser ut idag? Ja, jag minns att jag skrev en prognos för framtidens dataanvändning som jag skrev för en utredning. Och en del saker förstod jag, en del saker förstod jag inte. Det skulle bli väldigt många användare, det skulle bli låga kostnader och det skulle bli mycket fler användare. Det trodde jag, men jag trodde också att när jag ökade, att datorerna skulle bli billigare och skulle användas inte för att sänka kostnader så att var och en kunde ha en egen dator hemma, utan mera det att man skulle kunna göra mer avancerade saker med datorerna. Och det gör man ju även idag i viss mån. Man gör ju väldigt mycket avancerade saker idag med datorer som man inte kunde ha gjort tidigare. Men det som framförallt har hänt är att den sänkta tekniska kostnaden har gjort att man kan göra tekniken sådan att var och en kan, för en betydligt lägre kostnad, kan ha en egen dator. Du kan köpa en dator idag för några tusen kronor. Och på den tiden så kostade de billigaste datorerna, de var väldigt begränsade vad de kunde göra. De kostade några hundratusen kronor, och en sån här timesharing-dator som den vi hade, den kostade oss. Vi betalade 7 miljoner kronor när vi köpte den där datorn. Och den här tekniken att många människor kunde kommunicera med varandra, utbyta information med varandra, det var ju någonting som jag väldigt tidigt trodde på och tyckte var väldigt intressant. Och jag försökte få mina chefer på FOA att bli intresserade av det, och jag fick de att betala kostnaden för att köpa den här dyra datorn, 7 miljoner. 7 miljoner på den tiden, det motsvarar kanske 30 miljoner i dagens kostnad. Så det var ju
väldigt mycket pengar, men orsaken till det, att de köpte den här datorn, det var att jag kunde få dem att förstå den här timesharing-tekniken, att många skulle kunna koppla sig till samma dator och därmed kunna utbyta information och utbyta program och så vidare med varandra, att det skulle, att det var en viktig sak för framtiden och att det var någonting som var värdefullt att, vi skulle, att man skulle ha. Och den här timesharing-datorn används ju inte bara för diskussioner. I slutet var det nästan bara diskussioner i det hela, när folk började skaffa sig egna datorer. Det var i slutet på 80-talet då. Men i början när vi skaffade datorn användes den ju för mycket annat också. Det den egentligen avsidan användes för i första hand, det var så kallade simuleringar. Jag jobbade på FOA, Försvarets forskningsanstalt. Och de, något som är väldigt populärt inom försvarskretsar. Problemet när det gäller försvar överhuvudtaget gäller ju att man kan ofta inte pröva tekniken i verkligheten, därför att man vill ju helst inte sätta igång krig bara för att pröva försvarstekniken. Så för att kunna förstå hur den här tekniken kommer att fungera så gjorde man då så kallade simuleringar, och det var datorprogram som gav en bild av hur det skulle kunna fungera i ett verkligt krig, fast det bara var man hade inte riktiga användare, utan man hade inget riktigt krig där folk verkligen sköt på varandra och så, utan man hade bara simuleringar och avbildningar av det hela i datorn. Och det var en väldigt viktig och vanlig teknik, och med hjälp av den här datorn så kunde få då göra sådana här simuleringar som man i mycket större utsträckning tidigare. Man kunde göra simuleringar som var interaktiva, där man kunde liksom se vad som hände på skärmen när simuleringarna gick framåt. Och det var den främsta användningen som gjorde att FOA skaffade den här datorn, att man ville kunna göra sådana här simuleringar på ett bättre sätt. Alla första simuleringar, då fick man bara en bunt papper som är utskrivet från programmet. Och så fick man leta i papperna för att se vad som hade hänt. Man kunde inte interaktivt följa med vad som händer i det hela alls. Och det är klart att det var en väldig fördel för FOA synpunkt att kunna göra det på det här interaktiva sättet. Och det var det som gjorde att jag fick FOA att betala den här datorn. Och sen var det FOAs utlokalisering som gjorde att jag fick dem att betala kostnad att utveckla KOM-systemet. Så att det var hela tiden så fick jag pengar för, med motiven, någonting annat än det vi verkligen kom att använda det hela. Vi använde ju sådana här simuleringar, det gjorde vi mycket i och för sig, men när vi köpte den där datorn, då var ju inte avsikten att använda det för diskussioner mellan folk, utan det kom ju långt senare. Det var 73 tror jag som vi köpte den där datorn för 7 miljoner kronor. Om du skulle titta på någon eller några faktorer som du skulle säga har varit viktigt för internets utveckling i Sverige, vad skulle du säga då? Oerhört viktigt är att tekniken är praktiskt taget gratis. Inte helt gratis, att vill man ha bredband hem så får man betala ett par hundra kronor i månaden för det hela. Men det är en oerhört låg kostnad jämfört med vad datorer förut kostade. Och sen så, trots den här låga kostnaden, allt man gör i internet är i huvudsak gratis. Och det är en oerhört väsentlig orsak till att det blir populärt. Att man inte behöver ta betalt för allting. Att man inte är tvungen att utveckla debiteringssystem och registrera vad folk gör och ta betalt och sånt. För gör man det, då blir det mycket mindre populärt. Och vårt det här KOM-systemet, det var ju inte helt gratis att använda, utan man fick betala, tror jag, 50 kronor i timmen, någonting sådär, för att vara uppkopplad mot det här systemet. Men det var tillräckligt låg kostnad att folk tyckte det kunde vara värt att göra det i alla fall. Och det var ju vad man kunde göra med den teknik som fanns på den. Sen att nu att internet är så populärt, är det att man kan göra så oerhört mycket. Man kan få tillgång till så mycket information. Och det hade ju jag diskussioner om även i början. Va? Men inte att man skulle göra det på varsin egen persondator, va? Utan jag minns att jag skrev en artikel som publicerades i Dagens Nyheter, där jag skrev att man borde lägga den nya nationalencyklopedin, skulle man lägga på dator. Och det har vi idag med både nationalencyklopedin och Wikipedia finns ju numera i internet.
Men när jag skrev den artikeln då sa jag att det här skulle läggas på en dator som folk kunde koppla sig till med hjälp av terminaler, för det var inte teknik man använde på det. Det var så som man skulle kunna läsa artiklar i Nationalencyklopedin från datorer. Det var vad vi trodde att det skulle bli. Och idag är det ju också så att mycket av användningen av internet görs av datorer som tillhandahåller en tjänst på internet. Och de här datorerna de kallas numera för servers. Och det, men de, även de kan ju vara väldigt billiga. Man kan ha en väldigt billig dator, kan ha en server så kan ni visa, lägga upp sidor i World Web till exempel. Och det är inte så väldigt hög kostnad att göra det heller, och det är viktigt, viktigt för internets framgång. Sen att det var så enkelt, att standarderna var enkla och lätta att skriva program för, det tror jag är oerhört viktigt för internets framgång. Och de andra som försökte göra liknande sak, de gjorde det hela så komplicerat så det blev aldrig någon större framgång, för det var för komplicerat, för dyrbart att skriva program för att göra det med de här andra standarderna som Televerken utvecklade. Så att de blev ju i stort sett misslyckade allihopa. Televerken insåg att det skulle bli en massa sån här datoranvändning med hjälp av nät i framtiden, och då satte de massor med pengar för att utveckla standard för det. Det var standarder för de typiska sakerna som man gör i internet idag. Det var för att skicka e-postmeddelanden, och det var för att överföra filer från en dator till en annan och liknande saker. Men de var då väldigt komplicerade, de standarderna, och därmed dyra att göra program för. Och därför blev de aldrig någon framgång. I internet så fick man allt det här gratis. När man fick kopplingen till internet, all tekniken fanns där färdig. Det hade gjorts av universitetsfolk i USA huvudsakligen. Men varför tror du att vi varit så bra på internet i Sverige de senaste 20-25 åren? Det beror väl på att det var en del personer i Sverige som hade hört talas om den här tekniken och satsade pengar på att försöka få det känt och få kopplingen till det hela att fungera. Så vi kom ganska tidigt in på det här, men numera är det ju, finns ju internet över alla länder, och det, jag vet inte om Sverige är speciellt, det är kanske fler som använder internet i Sverige än i andra länder, men huvudprincipen finns ju ändå på samma sätt överallt, över hela världen i stort sett. Hur mycket skulle du säga att du använder internet idag, en vanlig dag? Ja, det är svårt att säga. Man sitter ju hela tiden och ofta man tillfälligt kopplar sig för internet och ska göra någonting där, och sen kopplar man sig någon annanstans och sen gör man någonting lokalt på sin egen dator ibland. Sammanlagda tid som jag sitter kopplad upp mot internet är väl kanske ett par timmar om dagen ungefär, så jag. Vad var det senaste du använde internet till? E-post. Jag var inne och, nej vänta, det stämmer inte. Det senaste jag använde, det var de senaste 5 åren så har jag ägnat väldigt mycket av min tid med att utveckla ett system för internet som innehåller informationstexter om psykiska sjukdomar och psykologi och sådana saker. Och vi fick pengar från EU för att utveckla systemet, så vi hade ett antal experter från olika länder i Europa som tillsammans skrev ett tusental informationsartiklar om olika ämnen som har med psykiska sjukdomar och psykologi och liknande att göra. Och det systemet har vi då fortfarande i drift. Och allra senast jag gjorde det var att en kille som hade haft en annons i det systemet, han sa att han ville att fortsätta betala för sin annons, men han ville ändra lite på texterna, så jag fick gå in och ändra på texterna så att annonsen blev som han ville ha det. Och det var det allra senaste. Men också idag har jag tittat och läst på min e-post, och det är väl vad jag gjort idag på internet, de två sakerna. Vad var det senaste du letade efter på Wikipedia? Vad var det? Eukalyptus. Jag hade köpt någon tablett, jag runt i halsen på apoteket och såg att det var xylo eukalyptus hette den. Då undrade jag vad eukalyptus var för någonting, och då slog jag upp till Wikipedia. Och där såg jag att eukalyptus, det var några stora
stora träd som fanns på Australien och såg ingenting om att det skulle vara bra mot vad stod ont i halsen. Såg inte ett ord om Wikipedia utan bara om de här träden, hur de hade såg ut och hur de fungerade på i Australien när de träden fanns. Så jag kan i det här fallet kan jag inte säga att jag fick den information jag ville ha direkt, för jag ville ju veta varför det skulle vara bra mot att ont i halsen, och det stod inte ett ord om. Men tydligen är det så att de här eukalyptusträderna innehåller något ämne som är bra när man har ont i halsen. Vad tycker du är det bästa med internet? Det är ju, tycker jag, framförallt det att... Förlåt, den här igen. Alltså jag... Eukalyptus. Ja. Vad är det bästa med internet? Det är att praktiskt taget all information finns här. Vad man än har för någonting som man vill veta så kan man hitta information om det på internet. För det mesta så är det ju väldigt bra och korrekt information som man får in. Och att alla kan lägga in information, att det inte bara är några få centrala folk som på en central lägger upp information på internet, utan alla kan lägga upp information själva. Och ändå så blir det ju så att det blir väldigt mycket bra information, vilket framförallt beror på den teknik som Google använder sig av. Det är ju ett enda datorprogram som spelar, datorsystem Google som spelar oerhört stor rum för internet. Det är det att när man söker i Google efter någonting så har de haft en väldigt smart teknik för att hitta det som är bra. Bland alla artiklar på internet finns det en del som är bra och en del som inte är bra, och de allra bästa kommer först när man söker på internetlistan från Google. Och det har de en väldigt smart teknik för att leta reda på de bästa. En väldigt enkel teknik egentligen. De går igenom hela internet och kollar hur många olika sidor i internet är som pekar på en viss sida. Och är det många som har lagt in en pekare i sitt World Wide Web-sida till en viss sida, då tycker Google att den är bra och då kommer den högst upp på listan. Det är den enkla tekniken de använder. Och det är en väldigt smart teknik, därför att är det många som lägger in en länka till en sida, då är den sidan antagligen bra, därför att många lägger in länkar till det. Så precis kan Google ordna så att de som kommer är bra kommer först i deras listor. Vad är det sämsta med internet? Ja, jag tycker ju att det är lite obehagligt att Google har så stor makt. Att ett enda företag i USA har så oerhört stor makt över det hela. Och de kan använda sin makt på bra eller dåliga sätt. Och ingen vet riktigt varför. Ofta så läser man ett brev från någon och säger att min sida på internet, den kom upp på 50 plats i Googles lista förra månaden, och nu hittar man den inte alls vad man än hittar, och sen nästa månad dyker den upp på 50 plats igen, och sen nästa månad är den försvunnen helt och hållet ur Googles resultat, och ingen vet varför. Ingen vet varför. Det är på det sättet att sidor kommer och försvinner i Google. Det är så slumpmässigt förefaller för andra, och Google vägrar tala om varför. När någon skriver och säger att min sida är plötsligt försvann den från Googles listor och sen nu kommer tillbaka igen. Frågar man Google så svarar de aldrig på sådana frågor. Man får aldrig reda på vad det är som är orsaken till det här. Det upplevs ju som lite osäkert på något sätt. Och mitt och sen Web for Health, det här systemet med hälsoartiklar som jag utvecklade med pengar från EU, kommissionen, antalet personer som kopplade sig till det systemet, det var när det var som allra mest för några år sedan, så var det ungefär 1 miljon personer i månaden som läste artiklar i det här systemet. Och sen sjönk det plötsligt till bara 100 000. Beroende på att Google ändrade sina algoritmer på ett sätt som ingen verkligen hur de gjorde, så att vi kom inte längre. Och jag tittade på någon artikel och jämförde de som Google satte upp främst och de som andra artiklarna. Då tyckte jag att läste man själva texten på artikeln så var vår artikel som vi hade i vårt system, det var den bästa, men den kom inte högt upp i Google. Om man tittar på Bing som är Googles största konkurrent, som är ett annat system som bygger på samma teknik ungefär, och de har kanske
20% av marknaden mellan Google har 80% ungefär. Det är ungefär så är det för användningen för det här. Att söka efter information på internet. Och Bing satte vår sida allra först. Vilket var riktigt tycker jag, för att just den här artikeln var, hade vi den bästa artikeln på internet. För Google var vi långt ner på listan så folk praktiken inte hittade den. Varför har jag ingen aning om. Det känns så osäkert och slumpmässigt, men det är mest producenter av information som upplever på det här sättet. Användare tycker nog, märker nog inte det här mycket. De tycker att de får i allmänhet det de vill. Men de som producerar information känner väldigt otillfredsställande att det är så slumpmässigt vad som kommer upp på toppen och inte kommer upp på toppen i Googles resultat. Det är väl det som många upplever som osäkert på något sätt att det ska vara på det sättet. Var hoppas du att internet är om 5 eller 10 år? Vi gör ännu en utveckling där folk som använder internet kan göra det via sina mobiler, och det kommer att bli ännu mycket mer det att man kan koppla sig till internet var man än är med hjälp av sin mobil. Det tror jag kommer att öka ännu mer den användningen. Det kommer att vara enklare tekniker för att göra det, och den kommer att vara mer anpassad för mobiler. Det är så att har man en vanlig webbsida och försöker hitta den i en mobil så går det, men det är svårt att se för sidan är för stor för den lilla skärmen på mobilen. Då får man skjuta skärmen fram och tillbaka med knappar för att se olika delar av en sida. Och ska en sida vara bra på mobil måste vara gjord för att passa för mobil. Och då gör man sidan så att den passar för den här lilla skärmutrymmet och inte har så mycket krångliga saker vid sidan av som inte är nödvändiga. Och det kommer att bli mycket mer i framtiden tror jag. På 5-10 år sagt. Sikt kommer det vara så att många fler internetsidor kommer att vara mobilanpassade, gjorda för att man kan hitta dem och läsa dem på ett bekvämt sätt på en mobil. Sen när man ser på ännu mycket längre tid fram i tiden så kan man ju drömma och fantisera om typ av system. Datorerna är kopplade till hjärnan automatiskt på något sätt, att man inte behöver märka att man ändrar en teknik alls. Man bara tänker på en sak som dyker svaret upp på något sätt i hjärnan. Och ja, Google har utvecklat något som är lite åt det hållet när de har de här Google-glasögonen. När man ser ut som vanliga glasögon, utom att det finns en liten manik i hörnet av glasögonen. Så när folk använder det här så kan de, samtidigt som de använder glasögon för att göra andra saker, så kan de använda dem och hitta saker på internet. Och den typen av grejer kanske ännu mera direkt koppling till den mänskliga hjärnan. Det misstänker jag att det kommer teknik för det. Men det är ju mer än 50 år sedan som man kan göra det. Men det är någonting som jag misstänker att det kan komma på längre sikt. Är det någonting mer du skulle vilja få med som jag kanske har glömt att fråga om? Nej, jag tycker vi har sagt väldigt mycket om vad man kan säga om på internet. Finns komsystemet kvar någonstans? Jag tror att de har en kopia av systemet i Linköping som utvecklas av någon datoranvändarklubb där. Men det är väl det enda. Sen tog en Tulerus, han som har gjort komsystemet. Han har utvecklat ett nytt komsystem som, men det har aldrig fått någon större användning, så det. Så numera så de funktioner som vi hade i komsystemet på den tiden, de har man mest vanligt är det i Facebook. Den funktionen i Facebook, där kan man ha diskussioner över olika ämnen och läsa vad andra skriver och sånt. Så det är där huvudsakligen som man har den tekniken idag. Då är jag nog nöjd.